Jag börjar med att fråga, eftersom det här då är ett laddat område. Jag kan säga att jag bad verkligen att vi skulle få hit en man, en fysiskt levande man som vittnade om att fertiliteten verkligen är nedsatt. Och det här är extremt känsligt i Sverige. Det är rakt in i manligheten, det är rakt in. Det är ingen som vill berätta att jag har inte längre dugliga spermier, jag kan inte fortplanta. Det här är, du arbetar i ett väldigt känsligt område. Det är ett väldigt känsligt område. Vi har faktiskt försökt att fråga några stycken, men ingen av dem... Så var det någon som säger att de inte ville, och så var det andra som säger att vi kan inte på grund av jobbet eller så. Ja. Men det lyckades tyvärr inte, nej. Har du sett stor förändring under den tid som du har arbetat? Har du har hunnit se saker omsättas i verklighet? Alltså, jag kan se den stora förändring, det är väl hur jag själv ser på det. För det där jag började med ett... inom andrologiska området, det här med mannens reproduktionshälsa, det är väl 30 år sedan. Så vad jag väl påverkar av de här myterna, det här med att fortplanta sig, det är liksom någonting som är oerhört viktigt för kvinnor. Och att, för män spelar det ingen roll. Men ju mer jag har jobbat med det, desto mer har jag upplevt alltså vilken stor effekt det har på män. Alltså, jag ser ju fler patienter dagligen, och huvudparten av de patienter som kommer, det är män som har problem med att skaffa sig barn. Det har en oerhört stort påverkande hur de mår. Många av dem får problem inte bara liksom med sexuell funktion, för de tycker liksom det blir jobbigt det här med att ha ett samliv hvor man ska prestera någonting hela tiden, och hvor man vet att det inte fungerar, men överhuvudtaget med sin liksom självkänsla. Ja. Precis som så det kan jag skriva under på. Ja. Ja. Tack, berätta om din forskning. Nu ska jag se här så jag inte gör någonting. Forfærdeligt. Jeg vil starte med at sige tusind tak for indbjuderen til det her høstseminar. Jeg måske sige, jeg er virkelig imponeret over det, så mange, som kommer her og vil løsne på det her omkring hot mod manden. Og jeg skal bare tage lidt grann om... hur jag som mediciner, jag är absolut inte expert inom det toxikologiska området, inom miljöområdet, men som jag har sagt så ser jag dagligen patienter, män som har problem med sin reproduktionsfunktion. Så kan man, jag vill bara starta med några siffror, för att det är en hel del som indikerar att der verkligen er behov for et redder manden. Så det er ikke sådan, at vi står her mænd og er selvynkende og tykker, det er synd om os. Men der er vi lige så kalde fakta, og det er sådan her, at mænd lever i gennemsnit 5-6 år kortere end kvinderne gør, og det gælder hele den vestlige verden jo. Og når vi nu prøver om det her med spermakvalitet og dens effekter, så er det faktisk så, at der findes studier, som indikerer, at de mænd, som har problemer med sin fertilitet, lever kortere i gennemsnit. Hvad det så kan være for en mekanisme, som ligger bakom det, det kan man jo bare spekulere over. Der findes jo ulike hypoteser jo. Og jeg tror, at anledning til det, vi står i en situation, der vi ikke forstår, hvorfor det er, at mænds levetid er kortere end kvinders. En af anledninger til det her, at der findes jo ikke nogen specialitet, nogen medicinsk specialitet, som fokuserer på mandens helse. Jeg tror, at alle kvinder, som hendes finder i forsamling, har mindst en gang i sit liv kontaktet en gynekolog. Jo. Men om man som mand vil gerne gå til mandens lækre, så findes der ikke sådan en specialitet, og det tykker jeg er ganske tankevækkende. Derfor bliver jeg endnu mere glad, at man tager det her emne op her ved Natursynsforeningsmøtet. Sen skulle jeg prøve om cocktail-effekten, og jeg vil bare fra en bøjeren sige, at det rører sig altså ikke om sådan en cocktail, som man får på en bar, og det kunne være nogen, som tænkte, at det var det, som vi skal diskutere effekten af alkohol på mandens reproduktionsfunktion. Nej, det man tænker på, det er jo det her med, at når man ser på kemikalieeffekten hos mennesker, så er vi jo eksponeret for tusindtals af olika kemikalier. Og som jeg kommer tilbage til, så er man jo inde på, at de her kemikalier, når de befinder sig, kanskje i små doser, at de vejer for sig, om man tænker på dem, ikke har det nogen effekt, men just det, at der findes så mange, at de kan interagere med hverandre, kan give en effekt, som påvirker ikke bare reproduktionsfunktionen, men også andre dele af vores
hälsa. Sen vill jag också säga det här, att när vi nu pratar om rädda mannen, så är det ju faktiskt så att det är ju inte bara mannen det är relevant för. Det här med att reproducera sig, det är ju en kanske vår viktigaste uppdrag här i livet. Och jag tycker det är roligt att stå och föreläsa, och innan anledningen till det här tycker det är roligt att stå, för jag har 5 barn, så jag tycker liksom, jag har gjort mitt jobb när det gäller evolutionära synspunkter, så allt det andra som jag gör här i livet, det kan jag bara njuta av, bland annat stå här och i Folkets Hus och prata om mans reproduktionsfunktion. Det är bara liksom bonus, jo. Men alltså, det är inte alla som kan leva upp till det här, jo. Och därför så tror jag att det är viktigt att det här med reproduktionsfunktion, det är någonting som vi tar väldigt seriöst, för det är inte bara hårt mot mannen, men det är mot hela den evolutionära utvecklingen. Sen har jag försökt göra en liten tankeexperiment och säga sån här. Jag vet inte hur man ville reagera om där nu framkom siffror att vi blir cirka 50 cm eller 50% kortare på de sista 50 åren. Jag vet inte. Klädesindustri ville kanske tycka det var väldigt intressant, och det ville ge några nya utmaningar till det med hänsyn till framställning. Ja, bilarna skulle behöva inte vara så stora som de är, vi skulle ju alltid mer. Men det har jag förstås inte, måske umiddelbart med reproduktionsfunktion, men ett annat tankeexempel, det är om kvinnorna menstruerar varannan månad istället för varje månad. Det är det säkert någon, både män och kvinnor ville tycka var härligt, men jag tror ändå det ville väcka en viss bekymmer, ja. Om det var sådan her, at menstruationsfunktionen den ændrer sig, så man bare menstruerer hver 8. vecka. Og, men det verker som om, at det er det, som kanskje har hent, som jeg tror nogen, du var inde på, Redderen, at der findes rapporter, som indikerer, der findes ikke nogen pekpin eller sådan pointer, vel, her? Nej, det er... Nej, men det er så en artikel, som publiceres i början på 90-tallet, som kommer fra Danmark. Jeg har selv været med, jeg var ved Rigshospitalet på den tid, og det var en sammenstilling, et rygt 60 studie, hvor man har undersøgt spermakvalitet hos normale mænd. Og konklusionen på den her artikel var, at det verker som om, at man lægger ihop alle de her cifrene, som om et antal spermier har halveret under perioden 1940-1990. Den her artikel har vakt enorm debat, og jeg tror, at den debatteres fortfarande. Jo. Og jeg skal sige, at det er jo ikke alle, som er overens om konklusioner. Det har været, altså, jeg tror, det har rørt ved nogle ting vældig fundamentalt, og det er derfor, tror jeg, at det har vakt så stor debat blandt andet. Men det, som vi også er blevet opmærksomme på, det er så mycket kring mandlig reproduktion, som man ikke ved. Vi ved ikke, hvad det er for nogle faktorer, som påvirker spermieproduktion, og vi ved i hvert fald då visste vi väldigt ingenting om, nu ved vi lite mer om hur livsstil, miljö och genetiska faktorer påverkar mannen i reproduktionen. Så skulle man tro att det här, att der publiceres sådan en artikel, som viser att män eventuellt producerar 50% färre spermier än de gjorde för 50 år sedan. Det ville väcka en stor uppsikt i den medicinska världen på så sätt att man tänkte, jamen, hur ska de här stackars människor liksom skaffa sig barn? Hur ska det gå till? Jo? Men jag säger, på många sätt var det bra, men på många sätt var det också dåligt. Det som också hände samma år 1992, att man introducerar en ny metod till provrörsbefruktning. Det kallas mikroinsemination. Jo? Och det är en fantastisk metod. Det är en metod, där man bara kan ta en enda spermie, och så sprutar det direkt in i ägget, som ni kan se här på den här stora bilden. Och det gör att många av de paren, som tidigare inte hade någon möjlighet för att skaffa sig barn, de kunde nu bli föräldrar, vilket är förstås fantastiskt. Men samtidig gjorde det også, at man tænkte, ja, men hvad spiller det egentlig for en rolle, at gennemsnitlige antal spermier minskes fra 120 millioner til 60 millioner? Vi behøver bare en spermie, jo, og så kan vi endda hjælpe paren til med at blive forældre. Men så kan man fråga sig selv, er det sådan her, vi vil have, at den fremtidige reproduktion skal foregå? Skal det være på et sjukhus i et laboratoriet? Så vi har fortfarande ikke nogen bra forklaring på, hvorfor det er sådan, at spermieantal har minskats under den här perioden. Det som gör det lite besvärligt när man
skal göra forskning, och det är väl sån här att vi forskar, vi beklagar oss alltid över ett land om vi inte kan hitta förklaring. Det är ju att det verkar som om ett känslighet för olika miljöpåverkningar, den ändrar sig genom livet. Och förmodligen är det så att vi är mest känsliga i fosterlivet och i den väldigt tidiga perioden efter födseln. Och det är klart, det gör det svårare när man ska bedöma effekten av någon exponering i förhållande till någon hälsoparameter, som till exempel reproduktion. Vi kan inte gå och fråga de här män som har dålig spermakvalitet, vad har du fått till middag igår? Eller vad har du ätit genom de sista 4 veckor? Man måste gå helt tillbaka till fosterlivet. Man måste fråga om deras mamma, vad de har jobbat med, vad de har exponerats för. Många gånger vet de inte det. Och många gånger så kan det också vara svårt att få information. Det vet vi till exempel när det gäller om man ska fråga om cigarettrökning och den, och hos föräldrarna. Det kan ju ge också en skuldkänsla, hvor ofta visar det sig att den information man får inte passar och stämmer inte överens med verkligheten. Jo. Så det är inte så lätt att få den här informationen. Det gör det också det mer besvärligt att undersöka den här effekten. Någonting som vi också vet nu, det är det här med att ha låg spermieproduktion. Det hör också ihop med andra hälsoeffekter i relation till mannens reproduktionsfunktion. Ökad risk för testikelcancer. Testikelcancer som är den vanligaste cancerform bland unga män. Och ökad risk för medfödda missbildningar. Så pojkar som föds med medfödda missbildningar, till exempel testiklarna som inte ligger på plats i pungen, det hör också ihop med dålig spermieproduktion, och det hör förmodligen också ihop med den här exponeringen till i fosterlivet. Sen har det också sagt här redan att många av de kemikalier som vi exponeras för, de har en effekt som kan enten likna könshormoneffekten och eller modverkar effekten, den normala effekten av könshormoner. Och ser man på hur systemet styrs, hvor testiklernas funktion styrs upp från hypofysen, alltså en liten körtel som finns på undersidan av hjärnan, så vet vi att både hypofysen och testiklerna påverkas av både manlig och kvinnlig könshormon. Så det ska inte så förfärdigt mycket fantasi till att forestille sig att de här kemikalier som har en könshormoneffekt eller verkar som antihormoner, de kan förstås påverka också reproduktionssystemet eftersom reproduktionssystemet styrs av könshormoner. Jag ska inte, det är inte min möjlighet här att gå igenom alla de studier som finns, för det finns ett otal studier som visar sambandet mellan koncentrationer av olika miljögifter och olika parametrar inom spermakvaliteten. Jag ska bara visa några av den studie som vi själv har varit involverade i, och vi har bland annat varit med i en europeisk studie, för man har tittat på PCB. PCB som har varit förbjuden nu här i 30 år, tror jag, men som fortfarande finns i våra kroppar. Ja. Og der findes et helt klart samband. Det er en studie, som er gjort både i Polen, Ukraine og Sverige på Grønland. Og uafsett hvilken af de her populationer, man undersøgte, så fandtes der et samband mellem halten af PCB og spermierørlighed. Og det er forstås ikke så smart, om kemikalierne påvirker spermiernes sæt at røre sig på. Fordi om spermierne ikke kan røre sig, så kan de forstås ikke befrugte ægget. Det siger sig selv. Det behøver man ikke være ekspert inden det her område for at forstå. I 1976 var der en stor explosion i Seveso i Italien, hvor det var store mængder af dioxin, som frisleptes, og man tittede på olika hälsoeffekter i det her, og interessant nok, stort set den enda effekten af dioxinudslip, som man fandt hos de her personer, som boede i nærheden, det var effekt på deres reproduktionsfunktion. Dels var det sådan, at de kvinderne, som boede der, deres sønner har det væsentligt lægre spermiekoncentration, om de bliver ammet. Anvendte man modermælske sætninger, så har det de højere spermiekoncentration, eller om man hjemfører det med kvinder, som ikke bor i de områder, der de eksponeres. Så det her med amning, og der findes stor halt af dioxin i modermælken, det påvirker altså negativt sønnernes spermiekvalitet. Noget, som var også interessant, at de mænd, som bor i området, når de selv har skaffet sig barn, så var det for tredjedel af de barn, som fødtes, var flikker. Normalt er det cirka, en let overvægt af pojker, cirka 51% pojker, 49% flikker. Man har fortfarande ikke fået forstå, hvad mekanismen bag det her er. Og det her, at reproduktionssystemet påvirkes inden andre dele af vores krop på... Forlåt. Sorry. Jeg beder så mye nu. Ja. Ja.
Det var väldigt passande melodi till det här. It's the end of the world. Det var nog inte instuderat det här vill jag säga, men det kom väldigt passande. Ja. Det här med att reproduktionssystemet påverkas inom andra fysiologiska funktioner påverkas, det vet vi också från andra sammanhang. Vi vet till exempel att patienter som får cancerbehandling, något de första problemer som uppstår, det är de som kanske persisterar längst. Det är problemer med reproduktionsfunktion. Så vi vet att reproduktionssystemet är väldigt känsligt. Och därför tycker jag det är så viktigt att se just på problemen med reproduktionsfunktion, eftersom det kan vara liksom en varningssignal om någonting som kan bli ännu värre om vi inte reagerar på det. En annan exempel på en effekt av miljögifter, och det är också PCB, det är effekten på spermiernas kromosomer jo. Det är en studie också som gjordes här på svenska yrkesfiskare på östkusten och västkusten. Någon av dem på östkusten hade högre halt av PCB. Och man kan se att ju högre nivå av PCB, desto fler spermier med kromosomdefekter. Och för mig att se så är det här verkligen allvarligt. För det är någonting vi kan göra, det är att vi med hjälp av våra metoder till provrörsbefruktning kan få dessa spermier till befrukta ägget. Men hur går det för de nästa generationer? Vad händer det när vi överför spermier med kromosomdefekter till nästa generation? Så nu pratar vi alltså inte bara om det här med att rädda mannen och hans fertilitet, men vi pratar också om kommande generationer. För vi vet att några av de här skador, de kan kanske först visa sig hos dessa mäns barn eller deras barnbarn. Så vi pratar alltså om effekter som sträcker sig om flera generationer fram i tiden. Det är mycket som fortfarande är oklart, och nu kommer till det här med cocktaileffekten. Det blir besvärligt när man ska se på effekten av olika kemikalier, för de kan vara blandade ihop på olika sätt, och det kan vara svårt att mäta allting och se vad det är som påverkar fertilitetsfunktionen. Jo. Det är lättare att se det på jord, jo. Och nu vet jag inte om det går att förklara det här, men det är två studier som jag har tagit fram som är gjort på jord, och det är ju lättare för där kan man ju kontrollera vad de här jord exponeras för. Ja. Här är ett exempel med några simpla havsjord, och de här latinska namnen på de här jorden vill jag inte alls försöka uttala för det är lite besvärligt. Men det som jag gärna vill ha er till att se, det är att här till vänster är det kontrolljord som inte blir påverkad med något kemikalie. Sen har man testat olika kemikalier i låga doser. Och som ni kan se, det är tre olika parametrar som relaterar till dessa djurs reproduktionsfunktion. Där var ingen effekt av dessa kemikalier. De ligger på samma nivå som kontrolljuren som inte har fått. När man sen blandar de här kemikalier så kan ni se för två av de här cocktails, den här till vänster och den här till höger, finns det en helt klar effekt. Alltså de här, nivået på de här parametrarna som man mäter ligger på noll. Jo. Och det är sådan ett klassiskt exempel. Man mäter ett kemikalie, man ser ingen effekt. Man mäter en annan, ser ingen effekt. Ser man på en blandning av dessa också. Kan man säga, de här jo, de ligger väldigt långt från oss människor. Men här är det någonting som är gjort på råttor, hvor man har tittat på, som exponeras i fosterlivet för både olika kemikalier varje för sig och så på en blandning, hvor man tittade på avståndet mellan deras handrottens pung och endtarmsåpningen, som är ett uttryck för hur mycket eller hur lite manlig könshormon rotten har exponerats för. Och ju längre, ju kortare det här avstånd är, desto mindre mängd manlig könshormon har rotten exponerat sig för. Och det kan jag också se exakt det samma som man så på de här havsdjur. När man testar de här tre kemikalier varje för sig, ingen effekt. Blandar man dem ihop så kommer effekten. Jo. Och det är det som är intressant. Det som är problemet, det är att det är mycket svårare att göra den sorts studier på människor än att göra det på råttor eller på andra organismer, alltså, som man kan ge vad man vill. Det som också är ett problem och som också gör de här studier besvärliga, det är att vi har olika känslighet för dem här. Så vi som sitter här i det här rum,
Nogle af os kan være kjenslige for visse kemikalier, andre kan være kjenslige for andre kemikalier. Det har vi også set i de studier, som vi har gjort. Vi har tittet på ulike genetiske varianter af det, man kalder androgenreceptor, altså de molekyler, som gør, at både mænd og kvinder er kjenslige for de mandlige kjenshormoner. Og der findes ulike varianter, og om ni ser på dem her, den her figur, så har vi set på to ulike varianter. Variant 1 findes hos 80% af vores alder, og variant 2 findes hos 20% af vores alder. Og ser man på dem, som fik lukkerhalt af PCB, altså som, hvor man kunne mætte lukker PCB-halter i deres blod, så spiller det ingen rolle. De har det ingen effekt. Jo. De har det spermiekoncentration, som lå på samme niveau. Men så man på dem, som var højt eksponeret på PCB, så var det altså bare en del af vores reagere, og det er dem, som har den her bestemte genetiske variant. Og det er forstås også bekymret samt, at even om vi ikke alle reagerer på det her, og vi reagerer ulike, så gør det også de her studierne lidt mere besværlige. Så det som er, når man titter på sambandet mellem miljøeksponering og effekten på forplantningsfunktion, det er, at man skal tage hensyn til både, hvor man, når i livet man eksponeres, hvilken genetisk opsætning er, og så er det igen det her med cocktail-effekten, at man kan eksponeres for ulike kemikalier, og mætter man dem hver for sig, så har det ingen effekt, men lægger man dem i håb, så kan de have en effekt. Jo. Og der findes ikke så forfærdeligt mange humane studier, hvor man kan vise det her, men det her det er en dansk studie, hvor man har tittet på effekten af 8 ulike kemikalier i relation til risken for pojkerne at fødes med testiklerne, som ikke var på plads i pungen. Og tittet man på 8, de her 8 kemikalier hver for sig, så var der altså ingen selvnat på dem, som havde misbildning og som ikke havde misbildning. Og først, når man tittede på alle de her 8 kemikalier tilsammen, at man kunne se effekten. Jo. Der findes tyvær endda ganske få af den sorts studier, som titter på den her cocktail-effekten. Jo. Sen skal jeg afslutte med at sige, behøver man forske på det her i Sverige? Jo? Kan man ikke sige, okay, vi er så små, og vi har jo så mange andre ting og sørger, som vi skal investere vores penge i. Det får vi ligesom andre om. Men jeg tror, det er vigtigt, at man her i Sverige satser vældig hårdt på det her med forskning omkring miljø og spermakvalitet, fertilitet, reproduktionsfunktion overhovedet. Og dels har vi eksperter på området, som kan det her, men dels er det også så, at det går kanskje ikke overføre resultater fra andre lande til os. Jeg var inde på det her med genetik, og det er, hvor eksponeringsprofiler kan se ulike hos os i forhold til det, som man har i andre lande. Så der findes også regionale selvnader, som gør, at det ikke umiddelbart går overføre resultater fra en region til en anden region. Tyvær er det sådan her, at der forskes ikke så forfærdeligt mycket her i Sverige, just på det her område, når det gælder miljøgifter og reproduktion. Du var inde på, Michael, at vi har jo fantastisk forskning kring miljø og toksikologi overhovedet, men just når det gælder i relation til det her med reproduktionsfunktion, findes der faktisk ganske lidt. Jo. Og jeg har forsøgt at gå ind på Formas, det er jo Videnskabsrådet for Forskningsrådet for blandt andet for miljøfrågor, og se, hvad er det for nogle projekt, de har givet stød til, noget, som relaterer til reproduktionsfunktion. Og det var vældig svårt at hitte nogen ting, for at sige, det ser umuligt, som relaterer til mandens reproduktionsfunktion. Det nærmeste, jeg kom til, det er seminsjurernes frugtsamhed. Så det var ligesom det enda, som det var det nærmeste, som jeg kom til. Så kan man sige, har vi råd med det? Og jeg mener, at vi har kanskje ikke råd at lade blive forske i det her. I Danmark er det også sådan, at 67% af alle børn fødes efter assisteret befrugtning. I Sverige ligger vi fortfarande på den lukker procenten på 3-4%. Men hver gang, når man ser på, hvad det koster, bare for selve behandling. Hver gang den her procent økes med en, så koster det altså 100 millioner kroner. Man kan få mycket forskning for 100 millioner kroner om året, jo. Plus de effekter på kommende generationer, som vi ikke rigtigt kan overskåle, som også kan koste en hel del. Ja. Tak. Tack Alexander. Det verkar överhuvudtaget som i Danmark har varit väldigt tydliga och måna om att kommunicera tidig pubertet för flickor och problem, ja, på det här området. Beror det på att Danmark har fokuserat mer eller att ni har större problem? Eller
Vad tror du? Der har været mycket mer fokus i Danmark kring det her med problemer med mandlig fertilitet, og der har været specielle forskningssatsninger også. Det er klart, det bliver sådan en selvforstærkende proces for det. Om man satser penge, så er der flere forskergrupper, som begynder at interessere sig for det. Så får man flere resultat, og så bliver det ligesom, så snurrer hjulet ligesom. Altså, men nogen snart måske man bøjer. Jeg kommer ihåg for nogle år siden, så jeg på flyget fra København og læste en titling. Så var det den danske barnradio, som har gjort en song om dårlig spermiekvalitet i år. Så det er altså virkelig nogen ting, som har gået ind i den. Nu taler vi masskommunikation på tidlig ålder. Kjenner du dig hoppfull ändå at det kommer at hända saker? Jeg ved faktisk ikke. Det er altså, så pass. Altså. Ja, altså, jeg kan blive lidt bekymret, fordi altså, jeg kender, at interessen for manden i reproduktion er vældig luk, jo. Generelt jo. Altså, om man ser bort fra den her forsamling her, som ni har lykkedes at få frem til her Natursynsforening, men inden den medicinske verden, er det et højt prioritetsområde, jo. Så jeg vil nu gerne være optimistisk. Det er fredag i dag, og alt muligt, men jeg ved faktisk ikke. Vi er halvsovende. Ja, men vi gør vårt bedste for at vække mange, mange engagerede initiativ idag. Ja. Så tack så hemskt mycket för det du delar med dig. Tack.